dansar som en gudinna invid månskenet. Rör min själ med sin andedräkt. För handen genom hennes hår. Hon ler mot mig. Hennes hjärta slår tungt till drömska sånger spelade på fiol. Kysser henne ömt. Hon börjar gråta. Hon känner mitt riddliga hjärta redo att ta strid mot orättvisor, förtryck och för henne. En verklig krigare beskyddar svaga. Barn, gamla och kvinnor han älskar. Jag är alla i nöd som ropar på hjälp. Jag har ombetts att säga någonting om varför jag skriver dikter. Och det är många orsaker. Det är ett sätt att komma i kontakt med sina känslor och vem man verkligen är. Och uttrycka dem. Min gamla skrivarkursledare som var rektor på Nordens biskop Svalö brukar tala mycket om att det är ett sätt att komma i kontakt med barnet inom sig. Vad det än är för skäl så är dikter i alla fall en konstnärlig form som jag anser att är mycket underskattad av många idag. Sen ska jag säga någonting om varför jag har en sån här mask ibland. För den som är lite påläst så har hjälten i, vad man kan kalla för hjälte i Phantom of the Opera, en mask. Och det kan vara en läsa på vad det handlar om. Jag läste ett riktigt sammanhang där det inte var så bra belysning och den kunde framstå som lite skrämmande. Men det passar egentligen bara in på det dramat som var en som sagt kan undersöka själv. Jag vill också påpeka att jag läste en dikt här senast, en dikt som heter Gud en gentleman, så hade jag den här stenen. Och det är ett tigeröga. Det är ingenting som har med New Age att göra, utan redan på medeltiden ansåg man att den skulle skydda mot mörka krafter och det så kallade onda ögat, som faktiskt antyds, man trodde på i Bibeln, i Gamla Testamentet. Och det kunde till och med vara mer dyrbart än guld på den tiden.